Tänk på ett barn som kryper upp i pappas knä. När Jesus lär oss att be så säger han, så ska ni be. Vår fader, alltså pappa, min pappa, våran pappa. Så ska ni be, vår fader, du som är i himlen. Gång på gång i bergspredikan som finns i Matteus evangeliet kapitel 5 till och med 7 så återkommer Jesus till att Gud är vår far. Han är våran pappa. Matteus 6 och 31 till exempel. Gör er därför inga bekymmer, säger Jesus. Fråga inte, vad ska vi äta? Vad ska vi dricka? Vad ska vi ta på oss? Allt sånt jagar hedningarna efter, men er himmelske far vet att ni behöver detta. Han känner dig och han älskar dig och han vill vara med dig. Bön är ingen prestation, det är inget träningspass. Det är att få vila i Guds famn. Så här beskrivs det i en sång. Ett barn vilar tryggt i en famn. Det sover och andas lugnt. Ett barn känner värmen från mor som älskar det barn hon har fött. Så är jag ett barn i Guds famn. Hans blick är värme och hem. Hans liv pulserar i mitt. Han viskar mitt namn. Du är min. Så sätt dig i Guds knä och säg som Jesus uppmanar dig att göra. Min pappa, våran pappa, vår fader.